Hej och hjärtligt välkomna till det här Ljud i naturen-programmet. Alltså det är ett program som har att göra med ljud i naturen. Vi ska gå på upptäcktsfärd i naturen och leta ljud. Vi ska se vilka olika typer av ljud som naturen kan uppbringa. Och det kommer att bli en spännande och innehållsrik och framförallt en klangrik resa. Så följ med! Det första vi upptäcker här i naturen, det är grus. Grus kan låta på många olika sätt. Om man kastar upp grus i luften och gör den här gamla klassiska barnleken, hur många barn får jag när jag blir stor? Då går det, låter det så här. Hur många barn får jag när jag blir stor? Inget. Det här är en typ av ellåda som nu står i naturen och den låter så här om man slår på den. En gång till för att ni riktigt ska höra. Här ni ser friska grenar i naturen. De ska man inte bryta av, även om det låter skojigt. Däremot går det bra att ha en mörken gammal gren som man hittar på marken om man vill låta den ljuda. Alla vet inte att blommor också ljuder och låter. Lyssna bara. Om man i naturen skulle råka hitta en kundvagn, sån här kundkorg från ICA, då går det bra att spela på den som vore den ett stränginstrument. Lyssna bara. Överallt hoppar det, svider och kvider och kväker och råmar och bräker i naturen. Överallt finns det ljud. Titta där vad jag ser. Ett rör här nere i marken, i ett dike. Det ligger också i naturen. Och lyssna vad som händer när jag slår på röret. Ett mycket spännande ljud för att vara från naturen. Ibland när man är ute i naturen så kan man hitta mycket spännande och roliga musiklådor. De brukar ligga på berg och de har alltid en röd, stor röd knapp som man ska trycka. Och då händer det mycket spännande grejer. Jag har här under mig som jag ska visa er hittat en Reggie-låda. Och vad kommer hända då när vi trycker på den röda stora knappen? Här ser ni nu den här Reggie-lådan. Och trycker jag då på den här röda knappen så ska ni få höra vad som händer. Stänga den av så måste man trycka på den röda knappen igen. Okej. I naturen finns det tusentals och åter tusentals, ja kanske till och med miljoner ljud. Som ljuder och sjuder och kokar och bubblar överallt. Ni ska ge några exempel här på ljud i naturen. Det finns också människor i naturen, helt naturligt. Vi ska nu titta på en människa som joggar. En människa som joggar är trött och flåsar. En person som spurtar genom skogen låter så här. Väldigt, väldigt fort när personer spurtar genom skogen och det låter skojigt.
Människor som leker i skogen har alltid ljud för sig. Ja, här ska vi titta om vi hittar några ljud. Nej men, vad är det jag ser där? En musiklåda. Hiphop. Ah, vad händer om vi trycker på den röda knappen? Memories on corners with the foes and the moes. Launch of the store for the rose. Talking straight forward to hoes. Got uncles that smoking. Some put blow up they nose to cope with the lows. The wind is cold and it blows. In they socks and they souls. Niggas holding they rolls. Corners leave souls open to close. Hoping for more. Det var allt för ljud i naturen. Gå gärna ut själv i naturen och leta ljud.